Da er vi i gang med ny sesong, Jocke. Hvordan vil du oppsummere 2-0-tappet mot Bodø-Glimt? En skuffende serieåpning. Vi følte før kampen at vi gikk inn med en bra mulighet. Jeg tycker at når vi summerer det så efter så er vi, väger vi lite lätt. Vi håller upp spelet bra. Väl så bra som Bodø där, tror jag. Men det är skillnad på när de får ta fart och vi får ta fart. De skapar mer farligheten vad vi gör, så att det blir lite skuffande. Vi får ju en fin start på kampen här med en god möjlighet allerede till ett minut och så är det pang pang 0-2. Vad gör det mentalt med laget på dig? Nej, men det är klart att det är jobbigt. Det är första två anfallen de har, så gör de två mål i stort sett. De har väl en farlighet emellan där också, men det där måste bli bättre. Fram till dess så känner vi att vi är väl så bra med kampen som de, men skillnaden är när vi tar oss in i deras box så blir det inte lika farligt. När de tar sig in så blir det superfarligt och mål. Så att, ja, en liten bit att gå. Samtidigt så vet vi att Bodø är ett bra lag, men vi är inte 100 mil ifrån. Men det räckte inte idag, tyvärr. Vad vill du säga till dem 6900 dröjt som mötte upp idag? Nej, för det första, tack för att de kom. Det var kul. Det kändes verkligen som en serieåpning. Mycket folk, bra stämning. Hoppas de kommer igen i nästa kamp. Vi behöver dem varje kamp. Och jag lovar att vi kommer fortsätta att förbättra. Så att det kommer bli underhållning på stadion i år också. Och för en fin träningsuke nu, Jocke, så är Vålerenga next. Det är Vålerenga next och då är det 3 poäng som gäller.